Ni tränar för Storvretas lag i Allsvenskan, berätta lite. Ja, Henrik och sportgruppen där bokar möte med mig i och med att jag var med i föreningen. Och sett det jag gjort innan och ville hitta ett samarbete där med damerna. Så att, tillsammans där hittar vi en bra väg för mig arbetsmässigt och även för tjejerna och även junior. Ja, så det känns bra. Vilka utmaningar ser du inför säsongen? Ja, förra året slutade med sexa i Allsvenskan. Så att dels måste stommen ta ett kliv till. Men även med de värvningar jag har gjort så tror jag det sker automatiskt. Men det är hårt arbete nu i sommar. Vi har påbörjat det nu så att gruppen känns taggade. Så att, jag tror vi kommer hamna bra till. Du nämnde värvningar. Få har ju missat säkert att Storvreta har fått in Anna Wikdorf som spelar och assisterande tränare. Hur tror du det blir att jobba med henne? Det blir en utmaning, men samtidigt blir det väldigt bra för hela gruppen. Vi kan nyttja henne på många plan. Hennes rutin kommer bidra väldigt mycket till våra unga spelare, men även vår befintliga trupp. Även de SSL-värvningar vi har gjort kommer även ta lärdom där. Sen är det en utmaning också för att tillfredsställa henne så att hon når det suget som krävs. Men hon känns laddad. Vi pratar flera gånger i veckan så att det känns bra. Hur ser planeringen ut inför sommaren? Vi tränar fullt med Rickard Andersson. Han har väldigt bra schema på dem. Vi tränar 5 gånger i veckan här. Så att vi ligger i bra fas. Och sen kommer de gå på ledighet vecka 28. Och därför har de eget schema som de sköter. Så att, men det är väl planerat från Rickard så det känns bra. Målsättningen känns ju tydligare än någonsin. SSL-kval och sen SSL. Känner du press? Det är klart det är en press. Men samtidigt så är det många aspekter som måste gå i hamn också. Kollar man bara Falun som har ramlat på målsnöret förut. Sen vet jag inte vad som händer uppe i norr med Ixo och Torén. Det får ju svenskan utreda. Men vi kan bara fokusera på vårat. Och vi kommer göra ett jäkla jobb för att nå det. Och jag tror vi gör det med den kvaliteten, spets, bredd som vi har. Men vi är taggade.